Vi sitter här med Lennart Eberle, vd för Rottneros. Skulle du kunna ge oss en 30 sekunders hisspitch av Rottneros? Absolut. Rottneros idag är 2 massabruken i Rottneros i Värmland och i Vallvik i Hälsingland. Vi gör ungefär 400 000 ton massa, både kemisk massa och mekanisk massa. Vi har börjat bygga upp en liten förpackningsverksamhet, Rottneros Packaging, som har flyttat in i helt nya lokaler. Och vi har även ett projekt på gång angående biobränslen. Sammanlagt en omsättning på 2,2 miljarder, 300 väldigt fokuserade och dedikerade medarbetare. Och om vi tittar då på 2018 och så hade det varit ett högt marknadspris och en bra dollarkurs. Så kan du kommentera 2018 lite mer generellt? 2018 var ett rekordår för Rottneros i dess nuvarande form. Vi är ju numera 2 massabruk. Vi lyfte våran resultat till med 89% på EBIT-marginalen. Vi etablerade en ny stabil produktionsnivå på 400 000 ton och styrelsen beslöt ju att höja utdelningen till 70 öre per aktie, vilket är ju resultatet av ett fantastiskt bra år för Rottneros. Och ni har varit inne lite på att man kan se en konjunkturmässig avmattning i marknaden. Och vad förväntar ni er om 2018 angående det här? Om vi tittar på den utvecklingen framåt så får man ju skilja mellan cykliska utvecklingar och lite mer långsiktiga trender. De långsiktiga trender tror vi består. Efterfrågan för cellulosabaserade produkter fortsätter att öka på grund av miljömedvetenheten, en ökad e-handel som förbrukar mycket förpackningsmaterial, en ökande befolkningsmängd som kräver bland annat kläder som ofta görs av plast men också kan göras av viskos som är en cellulosabaserad textil och som kräver flera hushållsprodukter, hushållspapper, toalettpapper. Så detta är trender som driver upp cellulosaanvändning. Kortfristigt ser vi att det har hänt en inbromsning som du nämner. Lagarnivåerna stigit men allt annat lika så bör efterfrågan komma igång igen och lagarnivåerna ska så småningom sjunka undan och sen ska vi vara i balans. Vi ser ju också att det inte annonserats nya kapacitetsökningar så att i de kommande åren lär det vara en ganska så stabil marknad. Och i och med att ni är uppdatering på era 2 massabruk genom det här investeringsprogrammet så har ni gjort klart era investeringar nu eller kommer det flera? Vi har gjort ett stort investeringsprogram, 900 miljoner under 4 år av ett fritt kassaflöde som vi hade över 1 miljard ihop med utdelningar på över 300 miljoner till våra aktieägare de sista 4 åren. Och det programmet som kallades för Agenda 500 är avslutat. I och med 2018, vi kommer nu ner till en mer normal investeringsnivå mellan 100 till 150 miljoner per år. Men samtidigt har vi en väldigt stark och solid balansräkning så skulle vi se möjligheter till fortsatt organisk investeringar för att höja kapaciteten så finns möjlighet att göra det. Så att vi tittar ju med våra tekniker alltid på vad kan vi göra. Men just nu så är det mer en fokusering på optimering och konsolidering av de gjorda investeringarna. Om vi tittar på volymen under 2018 så var den ungefär liknande med föregående år. Och om vi då pratar om att tillväxten, eller vad ska den komma ifrån i och med att det här är konjunkturprognosen som man skulle kunna se framöver? Vi har ju merparten av vår försäljning i Europa och vi har den också inom användningsområden som har en underliggande tillväxt. Det som kontraherar mest är ju grafiska papper som har en strukturell nedgång och det var framförallt Kina som bromsade in sin inköp och vår exponering mot Kina är begränsad. Vi har specialområden där vi differentierar oss mot andra aktörer, elektrotekniska applikationer, förpackningsmaterial där många integrerade kartongbruk köper våra massa som ett komplement för att åstadkomma exceptionellt bra kvalitet på sin kartong. Så där ser vi väl en fortsatt tillväxt. Så att vi är trygga med att vi kommer att hitta avsättning för våra produkter. Vi har långfristiga kundrelationer och Europa lär tuffa på. Och vi ser ju också att miljömedvetenheten driver ju på efterfrågan. Om man tittar i världen, 32 länder har förbjudit plastpåsar, varav 18 länder är i Afrika. Och senast i morse såg jag att Jamaica har förbjudit plastpåsar och nu återinför papperskassar. Så det finns ju många sådana här element i världen som talar för cellulosa som en produkt.
Ni har ju ett samarbete med Renfuel och ett projekt om förnybara drivmedel. Kan du berätta lite om det här projektet? Ja, det har sitt ursprungspunkt i den råvaran som vi tar in. Ved består ju av cellulosa, hemicellulosa och lignin. Lignin är ungefär 20-30% i veden som vi tar in. Och i den kemiska massaprocessen så frigörs cellulosan, ligninen återvinns och förbränns i stora pannan. Det går ju att använda ligninet som är den här kolkedjan som produceras genom fotosyntesen till andra saker. Och därmed bidrar till en mera miljövänlig produktion av till exempel biobränslen som inte är fossilbaserade. Och här kommer Renfuel in om man utvecklar teknologi att basera en crude oil på ligninbasis som sen i ett raffineri kan raffineras till både diesel och bensin. Det här projektet ligger ungefär 2-3 år bort i tiden. Det är mycket som fortfarande ska falla på plats, men det är ju en fantastiskt rolig utvecklingen så som skogsindustrin då kan bidra till klimatomställningen. Spännande. Och om vi tittar då 2019, vad kommer fokus ligga för Rottneros? Huvudfokus för oss det ligger ju på att trimma anläggningen. Utnyttja den här installerade kapaciteten vi har. Vi säger ungefär 440 000 ton är installerad. Vi ligger på 400, så finns några steg kvar att göra genom ett säkerhetsfokus, fokus på ständiga förbättringar och förebyggande underhåll, ett värdebaserat ledarskap som gör att vi frigör den kapaciteten och den kunskapen som finns bland alla våra anställda. Tack för att du tog dig tid, Lennart. Tack.